Jaha, kära vänner. Vi har lite att stå i idag, kan man säga. Det händer lite småsaker här och var. Jag tror vi börjar med att säga att vi säger att det är, eller att vi skriver, den 4/10/2021. Och då minsann, då är det dags för en ny vecka. Det ska gudarna veta, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, vad börjar man med en sån här dag? Vi kan väl ta några övergripande saker som att, ja, en av de främsta polariseringsikonerna har enligt uppgift gått ur tiden i en trafikolycka. Om detta kommer vi att tala mer om senare naturligtvis. Vi kan också konstatera att den största läckan genom historien när det gäller de här offshorebankerna också har fått ett passande namn, Pandoras läcka då så att säga, eller, och i då naturligtvis frågan om Pandoras ask. Det kan man säga att den är bra att läsa på om, den här, ja, vad ska vi säga, gamla sagan eller grekiska legenden då om Prometheus och människors upplysning och sådana här saker. Den passar bra faktiskt in i sammanhanget. Vi har skrivit väldigt mycket om det och ni kan ju söka på det på karlnorberg.se i sökrutan där, så får ni kanske en lite vidgad vy eller ett bredare perspektiv kanske. Ja, som vanligt, ni ska ha ett jättetack för det ni gör, och ni märker själva hur det här konvergerar just nu, och det konvergerar nog alldeles fantastiskt rent utav. Och som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni följer kanalerna och ser till att fler gör det också, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer telegramtjänsten. Det är ju närmast otroligt vad många saker det lyckas hoppa in på så kort tid. Det är motsvarande en årsförbrukning bara för något år sedan sådär. Och ja, det blir ju till att hänga på lite nu, för nu är det som sagt, nu är vi uppe över 90 artiklar på det här myset då, eller delningar då, om man ska följa den här Facebook-linjen till exempel. Och det blir ju massa diskussioner om de här trådarna, och det är fantastiskt att se, faktiskt. Jaha, en sak som hände i fredags då, det var ju att en amerikansk domstol frikände Edward Snowden från de här anklagelserna om spioneri, i och med att den verksamhet som man från NSAs sida då var då lagstridig, eller den saknade rättslig grund då. Och det är ju ett steg i rätt riktning, och där kanske man ska ta och läsa in sig lite grann på det här med Swedish Kings of Cyber War, och vad är det här för någonting. Och det här är något tema som kommer tillbaka hela tiden nu, till exempel när Donald Trump söker då ansöker om att få komma in på Twitter igen till exempel, och Facebook. Och där kommer man fram till, eller rättare sagt, där har en domare i högsta domstolen, Clarence Thomas, han har kommit fram till då att det här sker ju inom ramen för den telekominfrastruktur som faktiskt samhället måste kontrollera. Och där har vi en rätt så bra vattendelare att tänka på i de här sammanhangen. Det är inte fortfarande inte överdrivet många människor på den här planeten som tar i beaktande vad det här är för någonting. Och möjligen kan det bero på att man skiter helt enkelt i vad som är det moderna krigets beståndsdelar. Men de som bekämpar den djupa staten, de gör det inte, det kan jag garantera. De vet precis vad de håller på med i den meningen. Helt jävla säkert. Och det här är ju otroligt spännande att se utvecklingen på. Jaha, i DN så undrar man om covid-vaccinen då får årets Nobelpris. Och det kan man ju kanske ställa sig frågan om. Och då får man väl tänka sig då att
Det var ju faktiskt Donald Trump som drev igenom det här med att vaccinen skulle fram. Och ja, och de togs fram på 8 månader mot, ja, vad ska vi säga, normalt sett, och kanske, om inte 8 år, så 5 till 8 år kanske, eller sådär. Och det kan ju vara värt att beakta faktiskt. Och dessutom var han ju så generös att han, ja, gav dem friskrivningar i olika omfattningar i de här sammanhangen. Det verkar ju lite dumt gjort kanske, om det är så att de har stoppat i massor med dåliga saker i det där. Då kan man ju säga att då har väl han gjort sitt då i så fall. Så kan vi i alla fall sammanfatta det som i den meningen. Jaha, Storbritannien och Boreas, de flinar naturligtvis, ja, glatt helt enkelt. För de får el från Marocko via en 3800 kilometer lång elkabel. Det lär ju inte bli några förluster i den, såklart. Inte alls. Det är inte möjligt ens. Och Boreas där, han flinar hela tiden i de här sammanhangen, och allt fler börjar förstå att det är något lurt med det här. Varför säger han så där för egentligen? Vad menar Karn egentligen? Vi tillverkar så mycket vind, vad fan menar han för någonting? Återigen, en generator och en elmotor är mer lika varandra än vad man kan tro faktiskt. Den ena gör mekanisk energi till elektrisk energi. Den andra gör elektrisk energi till mekanisk energi. Det kan man ju tänka på. Det beror liksom på hur den matas lite grann. Den här. Det är en bra grej att komma ihåg nu också faktiskt. Ja, och nya filmer från dykningarna vid Estonia visar att hålet i fartygets skrov på ytterligare sätt här då. Och det är ju lite mumsigt då, när haverinkommissionen fastställde att det var ingen explosion. Och det här är ju en hel, ja, vad ska vi säga, det är ju en soppa. Så är det ju, helt säkert. Vi har en, ja, enormt omvälvande tid framför oss nu. Så är det också. Och många saker kommer komma upp i ljuset av verkligheten som en konsekvens av de här olika frågorna. Och många personer kommer att hamna i ett annat läge än vad de har befunnit sig i tidigare. Milt uttryckt faktiskt. Och man får tänka så här kanske i de här sammanhangen. Att det, om man nu ska motverka den djupa staten, så måste man väl kanske då... Det är väl bra om man så att säga begränsar handlingsfriheten hos de kanske operativt mest starka entiteterna på ett tidigt stadium, men man talar kanske inte om att man gör det, ungefär som när man tar det här öppna steget med att ta kontrollen över Ericsson då i november 2019. Man har nog haft den kontrollen en stund innan, för återigen så kommer vi tillbaka till det här trista med militära doktriner och såna här grejer. Och överraskningsmomentet är lätt att underskatta alltså. Effekter av det. Det får man faktiskt tänka på i så mått. Ja, buden haglar alltså. Haverikommissionen slår ifrån sig. Men det här måste ju så att säga hållas liv i den här teatern. Och varför måste det det? Jag får en massa frågor då om det här. Varför det är som det är. Och varför inte bara sälja ut allting på en gång? Nej, för den enkla anledningen att det är inte moget för att ta emot det. Det kommer bara bli en massa överlast. Och så folk kommer strunta. Och sen kommer de bete sig som vanligt i alla fall. Det här är ett folkbildningsprojekt. Det är det största folkbildningsprojektet på den här planetens historia. Och det är ganska viktigt att man gör det ordentligt då. Det kommer inte gå tillbaka till det gamla som var. Det finns ingen möjlighet. Eftersom i princip allting i det paradigmet byggde på bedrägeri och vilseledning. Så det går inte, helt enkelt. Det kan inte bli så. Det måste ta den tid det tar. Och det handlar inte om några, att vi behöver ha över 50%, eller en del har ju det om att alla ska förstå innan vi, så är det ju inte. Utan det handlar om att ungefär 20%
ska ta till sig tillräckligt mycket och därigenom förstå att deras egna känslogrunder och värderingar har varit lite ställda utanför bilden av verkligheten helt enkelt. Och det är ju som sagt, det är upp till en var hela tiden. Men ni gör ett fantastiskt jobb att få med er andra i den meningen. Fantastiskt, verkligen. Vi hoppas ju och tror att det här ska gå under så ordnade former som möjligt. Men som sagt, ni ser själva, dramatiken knackar på dörren ordentligt här. Och det behövs också sånt. Så är det också. Och vi får väl faktiskt hålla en liten tumme för att det inte spårar ur för mycket. Det är ju inte så att den djupa staten kommer lägga sig ner och självdö. Så är det inte heller. Allra minst på de positioner eller platser där man så att säga har haft en väldigt, väldigt lång dominerande ställning. Där sitter det ju djupare. Så där är det inte läge att lägga sig ner precis. Det blir katastrof helt enkelt. Och vi har väl faktiskt lite grann börjat så se de här komiska grejerna. Finland börjar vaccinera sina minkar mot covid-19. Det kan man ju tycka borde vara någonting som får faktiskt folk att kanske möjligen reagera lite grann. Verkar inte det där lite dumt ändå alltså? Och hur var det med det där vaccinet då? Hindrade det smittspridning? Nej, det gjorde ju inte det. Som minkarna kanske bär det ändå då, eller? Och vad är själva poängen med att vaccinera minkarna då i så fall då? Och så vidare i det här. Det är dags att fler tänker efter. Och kanske är det så att man måste kliva lite på deras ömma tobor för att de ska välja att bry sig. Så är det nog inte sällan i alla fall. Och när finländare börjar vaccinera minkarna mot covid-19, då får vi nog nästan misstänka att nu är det någon som vill säga någonting här. Och det har inte så mycket med minkar att göra egentligen. Faktiskt. Det här covid-19-verktyget var ju en gång avsett som en kuliss för att dölja, eller verktyg för att dölja, då det valutafinansiella systemets haveri som beror på skuldmättnad. Det här kapades verktyget alltså. Man såg det komma för länge sedan. Och man drev igenom det här med vaccinet. Som då antingen är något väldigt mördarlivsfarligt och då sitter den amerikanska militären och Donald Trump rätt risigt till, om vi säger som så då. Alldeles säkert. Eller också så är det något annat här nu. Det är det ena eller andra. Och eftersom det här ändå har varit möjligt så ger väl det främst vid handen att den här läkarindustrin då, för vi får väl kalla det för det, de utbildas ju för att göra det de gör, och det är väl en industri det också då. Den är väl kanske inte någon, ja, så att säga, stor förgrundsstruktur när det gäller moralisk resning, känns det som. Det verkar ha gått lite si och så med den delen helt enkelt, och det är väl ungefär, kanske inte riktigt som katolska präster, men det är väl någonting i alla fall i samma faras riktning, kan vi säga. Ja, det är lite tråkigt att behöva konstatera kanske för många, men stärkta krav på ny utredning när det gäller bogvisiret som sprängdes bort, tycker man då i fokus. Och naturligtvis den här Lars Ångström, det är ju förtjänstfullt det där, och men som sagt, vi får väl se hur mycket mannamod det finns i det här, därför att det gäller ju faktiskt att kritisera de krafter som faktiskt har medverkat och bidragit till dem, alltså att allt det här har utvecklats och var kanske till och med iscensatt väldigt stora delar av det, och särskilt då om till exempel gäller Estonia eller Palme och så vidare och så vidare. Det sker ju inte så mycket, alltså att säga, politiskt omvälvande händelser som inte har en regi. Och det är ju lite glasmästarens barnverksamhet över alltihopa. Så är det ju återkommande. Och det får man ju ta och komma ihåg nu. Det är viktigt. Regeringen kan få stärkt makt vid allvarlig kris. Det är ju någonting som handlar om det svenska rättssystemet
om inte annat också. Och man har ju tillsatt en utredare i det sammanhanget då. Och det är naturligtvis ingen mindre än herr Hirschfeldt, och han har ju även stått bakom utredningen av Estonia och se till att den har gått rätt till. Ungefär som Allen Dull låg bakom och såg till att Warren-kommissionen gick rätt till. Ja, kan man ju säga. Så. De skulle granska mordutredningen på Kennedy och kom fram till att den var fantastiskt bra gjord. Ja, ja, ja. Men oberoende utredningar är som sagt inget nytt i Sverige. Det har vi alltid. Och bara att man behöver säga det, att det är oberoende, det säger ju i sig då att här ligger ett signalvärde med ett syfte. Annars behöver man ju inte säga det. Det är ju för att folk inte ska misstro den här, man säger det. Ja, men det där är ju saker som ni faktiskt kan nu då. Och ja, det här med att Etiopien slänger ut 7 stycken, ja, FN-representanter då för att ha lagt sig i landets inre angelägenheter. Det blir ju lite speciellt ändå. Alltså, det är mycket snack om det där med andra länder och andra entiteter som lägger sig i länders inre angelägenheter. Det verkar vara ett återkommande tema det där också. För svenskt vidkommande så har vi ju hört talas om det i fråga om den här, ja, kineserna då, som uttryckte att det var ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis la sig i Kinas inre angelägenheter. Mm. Det verkar gå igen det där på fler håll. Och det blir väl inte jättemycket bättre i så fall av att det tycks vara samma operativa iläggare på många platser, va? Det kan man ju säga. Men det är väl det som är själva poängen med globalismen på det viset också. Att kunna spela utanför den politiska räckvidden på de olika ländernas valda församlingar. Och då har man dessutom sett till att kontrollera de här hela tiden. Och så kan man ju hålla de här länderna i en utpressningssituation då, eller vad man ska kalla det för då, hypotetiskt i alla fall. Så, medan man egentligen kontrollerar allting rakt av. Men, så att teatern åtminstone ser ut som att det är så det går till då. Medan det i själva verket inte alls är så egentligen då. Jaha, det är ju lite tradigt att konstatera det där med att man i svenska medier nu skriver att hotet diesel för 30 kronor per liter. Och jag vet inte, de tar ju naturligtvis oerhört fasta på det där vi har sagt hela tiden här. Och nu tycker vi lite tradigt det här med att bara komma med några höjningar här. Det har alla fattat nu liksom. Och det finns lite olika sätt att se på det där. Dels är det ju det här med att handel med de här petroleumprodukterna, det är ju någonting som oftast sker i dollar då, va? Och skulle det upphöra det här då, och det har man ju avtalat då från rysk och saudisk sida, att man ska då ställa sig lite mer utanför, eller kanske till och med, eller ja, man ska till och med då gå ifrån dollarn i den handeln. Och det gör ju naturligtvis att dollarvalutan som sådan blir ju drabbad av, vad ska man säga, lite för mycket dollar då. Helt enkelt, det blir ett överutbud där och innebär ju någonstans att det kommer bli en prisinflation där också. Och det ska man också komma ihåg i de här sammanhangen faktiskt. Och det är man ju ganska noga med att inte tala om här i Sverige till exempel, för vi ingår i en sån här referensvalutakorg där i förhållande till dollarn, som vore av en lustig tillfällighet och sådär. Och jaha, vad ska vi säga mer? Norge tar ett spadtag för vår historieskrivning, och de gräver ut då en sensationell bronsålders, ja, grav då, eller vad man ska kalla det för, nära en modern F-35 flygbas då. Och det är lite grann det där med Doggerland igen då, kommer vi tillbaka till. Nu är det ju väldigt snäva cirklar här och vi kommer ju prata om samma saker hela tiden egentligen. Så här, nu är det ju rätt så
Klart att telekominfrastrukturen finns inblandad i rätt många sammanhang. Rätt många sammanhang finns kraftförsörjningen också inblandad. Det här med energipriser och så vidare. Och så finns det här valutafinansiella systemet i grund och botten då. Och sen, ja, och många i alternativmedia gör ju allt nu för att få liksom någon form av problemformuleringsinitiativ. Det kan ju vara muslimerna som anfaller och ska anfalla och ta över och göra inbördeskrig och så vidare. Lalalalala. Ja, kanske. Eller kanske inte. Vilket det kan vara. Men nu kan vi ju säga i alla fall att ikonen för den här rörelsen då, han gick ju ur tiden här, eller hur det nu var med den saken. Det vet ju inte vi heller. Man får ju faktiskt ta hänsyn till att då all västerländsk media pumpar på som dårar kring det här. Men man får ju intrycket av att det liksom var något viktigt med den här grejen. Och säga att själva förloppet i sig är något, eller förefaller något oklart. Det är ju i alla fall ett understatement av rang. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Jaha. Och Trump, han ska alltså fråga domare om han kan få tillbaka sitt Twitterkonto. Och det är som sagt, det är det här med Clarence Thomas. Det är det här med, vad är det egentligen som är samhällsnytta och vad är bäst för samhället i de här sammanhangen? Kanske det här är planerat till och med på det här viset. Kanske det är så att de här kvantdatorerna har kunnat räkna ut att man måste alltså ta det här i lagom delar, lagom steg, så att informationen inte blir helt osmältbar. Kan det vara så? Kan det vara så att det ligger en planering? Eller finns det ingen planering? Så mycket kan vi ju säga i alla fall att, ja, om Donald Trump har hejat på eller drivit på för att få igenom de här vaccinen och de är jätteskadliga, då kan vi säga så här, då är så att säga kampen mot den djupa staten i princip över. I så fall. Om inte de militära underrättelsetjänsterna, de rena delarna alltså, har haft koll på det här, då är det illa. Men saken är nu den att både Space Force och stora delar av NSA och till och med delar av FBI och CIA består faktiskt inte av kompletta moraliska idioter. Det är faktiskt inte så. Man kan till och med drista sig till att säga att det finns säkert en annan förskrämd figur inom de svenska underrättelsetjänsterna som inte är totalt tappade i alla fall. Det är nog rätt säkert. Även om så att säga mycket bygger på många dåliga saker i de där sammanhangen, så är det naturligtvis också. För annars skulle det inte fungera. Det är som sagt inte exakt klanderfritt med den typen av verksamhet. Jaha, i Omni säger man då att det är en förskjutning i världsordningen om de här militära avtalen som Peter Hultqvist, ja, glatt, det gör han ju inte, han är inte särskilt glatt, utan jag är väldigt glad att kunna hälsa den franska försvarsministern Florence Parly, och det är också sån här tjusigt namn på en fransk syska liksom. Välkommen till Sverige, sa Peter Hultqvist utan att dra på mungiporna, skriver då Omni. Och jag menar, det finns ett signalvärde i det här någonstans. Det är som att Hultqvist inte är nöjd med tillvaron. Det är ju liksom, det går inte ens att missa längre. Och vi har idag skrivit ett avtal om fortsatt utvecklat försvars- och säkerhetssamarbete mellan Sverige och Frankrike, fortsatte Hultqvist och förklarade att det fanns en stor ambition att arbeta tillsammans. Och på podiet intill stod den franska kollegan här, och bakom den så försvarsministern från de övriga 11 länderna i det europeiska försvarsinitiativet E12. En 3 år gammal fransk satsning som samlas i Stockholm för att diskutera det militära läget i en allt oroligare omvärld. En allt mer orolig omvärld heter det faktiskt på svenska, men det är inte så noga överallt. Och
Det är ju lite angeläget det här, men varför sker det här då? Är det här någon grej som sker av sig själv bara? Det är inte så att den är framspelad, det är upplagt för att det här ska hända på det här viset. Alltså, det är ingen reflexiv kontroll bakom det här överhuvudtaget. Det handlar om hur mycket planering finns det bakom Donald Trump? Vad hade gjorts innan? Vad var syftet? Vem tänkte vad? Varför? Hur var det där egentligen? Det är mycket speciellt ur det perspektivet. Och ja, vad ska vi säga? Kai Engelbrecht är en expert i de här sammanhangen. Och han kallar det här för mjuk åtgärd att hålla på med dem. Att man snabbt kan få ihop på pappret med hårda åtgärder. Som att installera nya luftvärnssystem på våra korvetter tar flera år. Och det kan man väl säga så här först som sist. Att det där med korvetternas luftvärn alltså. Det kanske fler skulle sätta sig in. Hur fan kom det där sig? Hur kom det där sig? Och det har vi ju gått igenom nu. Att så att säga, hur bygger man en sån här båt? Kan man bygga den runt systemen? Det är liksom inte från andra hållet. Man bygger inte båten först och sen börjar man fundera på vilka system man ska ha. Det gör man inte. Den måste liksom anpassas, dimensioneras och massa sådana här grejer. Hållfasthet beräknas och gud vet vad för det här alltså. Ja, och det kan man ju sagt inte komma på efteråt att det blev för tunt eller för tjockt eller för tungt eller lätt. Eller whatever. Ja, ni förstår själva. Det är lite baklänges. Men som sagt, det handlar om folkbildning. Det handlar om att bringa opinionen till en plats där den är mottaglig för vad som senare komma skall då. Drottning Elisabeth II då, hon har i hemlighet spenderat miljoner pund på prins Andrews juridiska tvister här med stämningar och så vidare. Och ja, det visar sig att han är inte så solvent som man kanske har fått intrycket av helt enkelt. Och ja, det brittiska kungahuset går ju det öde till mötes som man kunde förvänta sig kanske redan då i början på förra århundradet. Det är ju inte mycket mer än så att säga egentligen. Och ja, det andra kungahus kommer naturligtvis att drabbas i en utsträckning som kanske inte behöver vara så där dramatiskt direkt. Men ja, de går sin rättmätiga framtid till mötes i alla fall. Så är det bara. Och det där får man nog säga är en ganska förlegad institution. Helt enkelt. Och om inte annat så kommer ju i alla fall den svenska befolkningen förr eller senare tvingas att ta ställning till vad är det där för någonting? Är det någonting som egentligen ökar eller för till nytta för landet i stort och befolkningen då i landet? Vad gott gör det där egentligen? Det verkar lite så där svårt att hitta några sådär riktigt skarpa argument för att det där bör vi nog ha kvar i den här modellen i alla fall. Det kommer vi inte hitta några argument för faktiskt. Jaha, Swedbank-chefen är inte aktuell som finansminister och ja, vad ska vi säga? När Magdalena blir då till statsminister så ja, då tycker man liksom att ja, det kan nog vara den här i alla fall. Och man kan ju säga så här, det måste någon gång bli klart för fler människor att det kommer inte spela någon roll vilket politiskt parti i riksdagen man röstar på. Det är bara så. Man sitter inte i riksdagen. Det är bara så. Alltså, de kommer inte in dit. Sen har det säkert slunkit in någon enstaka individ och sådär, men då har ju partierna sina partifilter och sin partipiska i det här. Och då är det som det är. Det gäller att dansa i takt, kort sagt, i förhållande till den som bestämmer.
Jaha, och Marcus Oskarsson, han tycker ju naturligtvis att det är jättekul att Trump vill aktiveras igen på Twitter. Hoppas även på Facebook och Instagram. Jag vet inte, det är också naturligtvis rätt så givet det här. Vad det här måste sluta med. Det kan inte bli på något annat vis heller. Det finns inte på en karta. Förr eller senare så kan amerikanerna eller den amerikanska militären säga att det här är ett nationellt säkerhetsintresse. Det handlar om telekominfrastrukturen. Mm. Och utan den, då är de här techjättarna värda vad för någonting? De är inte värda någonting alls då. Mm. Och det är dags att förstå det nu för fler. Jaha, och det polska visiten i, eller så att säga det brittiska PK-laget då, som skulle knäböja i en matchstart där, så hade man satt upp en bild på Marius Bojanowski där med någon kungakrona på. Han ser ju som allmänt glad och snäll ut, så där som man alltid gör då. Och det finns en del saker med det där. Faktiskt. Och fan vet om inte den här svenska syndafloden kommer in i den ekvationen också vad det lider. Faktiskt. Det är lite spännande. Och jag vet att alla vill ha alla svar på en gång i de här sammanhangen. Och det är så att säga ingen mening. Det är meningslöst. Faktiskt. Det är för vad då? Vad ska det vara? Och för de som då undrar över den här läckan då, så är det ju naturligtvis för att göra den här typen av sammanställningar och så vidare. Då har man de här journalisterna då som har då i någon mån fått något material till sig tillsänt då av någon. Då. Och den här någon då har haft insyn under lång tid i det brittiska eller då den brittiska kronans offshore-system, de här offshore-bankerna. De här som nu mera vill ha sin fritid tillbaka, höll upp sig med frihet i alla fall. Och man måste nog tänka lite grann på det, här sitter faktiskt ihop hela tiden på så vis. Och det är klart att det kan ju ta en jävla tid alltså, det annars det där. Utan det och så lång tid har vi inte på oss. Liksom, man kan inte hålla på i 1000 år med det här, va? Och under tiden hinner alla journalisterna bli lika korrumperade som, ja, och så vidare. Mm, utan det är bra att ta lite från varje håll, så där får de i alla fall hålla ögonen på varandra. Lite grann sådär. Och ha tillgång till samma material och så vidare. Så de kontrollerar varandra, så det inte här blir helt värdelöst, om vi säger som så. Ja, och då kan man väl tänka sig så här, vilka kan det ha varit då som har sån stor datamaskin som kan hantera det här? Vilka kan det vara? Kan det vara IRS och kan det vara SEC, som i sin tur är understödd av amerikanska utrikesdepartementet, som i sin tur har kontakt med andra länders underrättelsetjänster som vi kontrollerar. Man skulle väl kunna säga att om de samverkade med till exempel Ryssland, då skulle det åka en annan rysk oligark i det här också. Det gjorde det visst, ja. Var det led. Mm. Det är ju konstigt. En och annan tech-miljardär från Kina kanske. Vem vet? Mm. Kan ju vara så, faktiskt. Eller rättare sagt, det är så. Jaha, vi har en ny grej här i de internationella sammanhangen när det gäller till exempel War Room med Steve Bannon. Man har nu då liksom kommit fram till att ja, det finns något som heter stagflation då. I det här fallet som gäller för det här valutafinansiella systemet, så är det alltså på så vis att realekonomisk deflations
baserad stagnation. Så alltså pengarna rinner ur realekonomin in i den finansiella delen för att betala räntor i en allt mer växande omfattning. Och därför stagnerar då den reala ekonomin, den krymper och drar ihop sig. Den har likviditetsbrist helt enkelt. Och så har man å andra sidan den finansiella delen av ekonomin där det här strömmar in. Och där råder alltså finansiell tillgångsprisinflation till exempel på bostäder och på ja, finansiella instrument, alltså värdepapper och sådana grejer. Och det är ju liksom inte så jättesvårt. Och jag tror att om ni använder söker utan bloggen och skriver stagflation så ja, det har vi hållit på med i något decennium eller sådär då. Och ja, men nu är de först i USA med det i alla fall, säger de. Och det här är väldigt svårt och komplicerat och det här klarar inga att begripa. Och här då. Visst, men okej, okay, det måste vara så också. Det går ju liksom inte att det sitter ja, några ja, obstinata typer långt upp i ett land som ingen vet var det ligger och tycker till här. Va? Utan det får vara, det måste vara amerikanerna helt enkelt. Så, ja, ja. Och Kina, de är uppe och flyger runt Taiwan då, eller i Taiwans luftrum då, rätt så mycket. Och man har då varit uppe då i storleksordningen, ja, vad var det, 70 gånger eller sådär kanske. Eller 70 plan då på 2 dygn, eller 1 dygn. Och det är det rätt mycket. Och det var väl ingen misstag kan man tänka sig på det viset. Utan det är ju en upptrappning av någon form. Men vad det här med invasionsföretag, det är väl kanske lite, känns inte det lite konstigt? Återigen, är det överraskning att hålla på och publicera det här i olika tidningar? Men de smög liksom upp oss. Ja, det var ingen som, nej, hur var det här egentligen? Vad var själva tanken med allt det här? Vad kan det ha varit? Vad blev resultatet nu då? Ja, det är i alla fall uppenbart att medierna, de hänger på alltså. De skräck på där så mycket de kan. Mm. Ja, det gäller ju att få folk att tänka efter, det är alldeles säkert. Alldeles säkert är det så. Jaha, regeringen lät studentuppsats och Sida sätta 40 års forskning om slutförvar av kärnavfall. Och det här kan man ju tycka vad man vill om, det här är ju ta sig nog, men i alla fall så, det är ju de här moderna reaktorernas roll i det här. Vad är det här egentligen? Det här gamla avfallet, det verkar ju inte bli något kvar av det då. Och sen, vad blir det av hela kärnkraftsfrågan då? Och som sagt, utan de här 2 uranbomberna då, över Hiroshima och Nagasaki. Vilka som tjänar på det kalla kriget. Ja, vi går i cirklar hela tiden. Jaha, och ja, man har från Stureplansgruppens sida en massa olika saker att säga i olika sammanhang. Och det verkar väl vara just som det här återkommande liksom på något vis blir. Det blir lite kopplat till det här gemensamma bolaget med Storstalin och Wallenberg där. Mm. Och de på var på sitt håll har ju uppenbara, ja, Storstalin har ju problem med skönhetsrådet i Sundsvall. Ungefär, om man är lite sarkastisk kanske. Ja, det är ju som det är, och Wallenberg tycks ha lite problem med det mesta just nu. Ja, vi får väl se. Det är kanske lyxkrogarna har svårt att återbetala lån, helt orimliga krav, och vem vet, det kanske har ett mål, det kanske är ett målsökande virus där rent utav. Ungefär som vi sa nyss, att det kan ju vara så att man tog det här som ja, vehicle då, eller verktyg eller sådär för att, ja, i folkupplysningens tjänst istället. Man kanske skulle exponera att läkares moral kanske inte alltid ja, är så fullgod som man tror. De är faktiskt med människor de också, med fel och brister till och med helt enkelt då. Mm. Och det kan ju vara, man tänkt på det där folkbildningsprojektet, man kanske måste ta loven av många
olika begrepp och institutioner i de här sammanhangen. De måste ner på nivå där de mer rättmätigt hör hemma. Det är viktigt nu att tänka på. Den här jävla överhetsskyggheten, den går bort helt enkelt. Jaha, och är det så att elbolag skickar energi till andra bolag eller ett annat bolag i de här sammanhangen när man då snackar om de här överföringarna då? Hur är det där egentligen med de här elpriserna? Jag tror vi har nämnt det något miljontal gånger eller sådär kanske. Hur fan är det där egentligen? Och nu byggs det minst en transformatorstationer och nya linjedragningar i Norrland. Med en jävla fermitet dessutom. Och Hultqvist, han åker runt och skriver avtal till höger och vänster. Jaha, och så kommer vi då in på vår eminente stjärna, juridiska stjärna. Den tidigare hovrättspresidenten Johan Hirschfeldt utesluter inte att det kan ha funnits militär utrustning ombord på Estonia natten som fartyget förliste, säger han i söndagsintervjun igår. Alltså, intervjun är första gången han uttalar sig om utredningen på 15 år. Och Hirschfeldt utredde frågan om militära transporter på uppdrag av regeringen 2005 efter att Uppdrag granskning avslöjat att militär utrustning hade fraktats ombord på Estonia vid två tillfällen. Och det är ju själva, ja, poängen då med det här, att han har alltså utrett frågan om militära transporter. Det är en sak, militära transporter alltså. Ja, en annan fråga då, då avslöjar Uppdrag granskning att det var militär utrustning som hade fraktats ombord på Estonia. Och lösningen är naturligtvis att det är civila bilar då och ett civilt bolag som gör de här grejerna. Då blir det ju inga militära transporter på, i den meningen. Då har ju inte han så att säga brutit mot sitt utredningsdirektiv eller omvänt då. Det här är det utredningsdirektiv man gav Hirschfeldt för att Hirschfeldt inte skulle behöva ljuga i de här sammanhanget. Han har varit helt sanningsenlig då i de här sammanhanget. Och ja, Hirschfeldt kom då fram till att Uppdrag gransknings uppgifter stämde, men bedömde att ingenting militärt hade fraktats då Estonia sjönk då. Och nu säger han i söndagsintervjun att uppdraget var begränsat och han som utredare inte hade samma befogenheter som en åklagare att undersöka saken. Ja, det var väl, ja, det kan finnas information som jag inte fick del av, säger Hirschfeldt, och har inte ljugit nu heller i den här meningen. Men vad ska vi säga så här? Han förtjänar nog vad han ska få, tror jag, i det här, faktiskt. För han har vetat om. Det har han gjort. Det har han gjort. Och säga en sån här sak, att han inte hade samma befogenhet, han hade sitt utredningsdirektiv. Han letade efter militära transporter. Han letade inte efter militär materiel. Det var liksom skillnaden. Ja. Och det här är ju sånt som folk måste faktiskt lära sig och förstå, att det är så här det går till. Det är Stockholms byråkratins, ja, liksom själva kåranda, eller vad jag ska säga. Ja, och Hirschfeldt är en sån fin människa, mycket beundransvärd typ alltså. Ja, och dags för negativa elpriser igen då. Och det kan man ju tycka är lite kul så här då. Och Boris Johnson, han säger att de tillverkar så mycket vind där ute på Doggerland och Doggers bankar. Och det är ju som det är då. Så han ska till och med ta namnet Boreas som efter Nordaminnen då, som en konsekvens av det. Ja, är det sådär jätteoklart det här på något vis för någon snart, kan man undra. Men ja, som sagt, det är, ja, återigen då, i natt blev elpriserna negativa. Och det är ju liksom lite sådär, ja, man blir lite sådär brydd av att det fortfarande så på ena sidan så höjer de jättemycket och en sekund senare efter det då sänker de, då får man betalt istället då.
det är liksom svårt att se exakt hur man ska kunna göra det jättemycket mer tydligt eller tydliggöra det mer eller göra det mer klart då. Utan att bara säga det rakt av. Men då blir det ju meningslöst också. Då har ingen rört sig någonting. Det är ju så. Jaha, Storbritannien tar hjälp av militären i bränslekrisen. Och ja, man... Ja, vad ska vi säga? Det där är ju något helt otroligt egentligen. Alltså man samarbetar med näringslivet för att förbättra arbetsvillkoren inom tunga transportsektorn för att lösa förarbristen, säger man då. Och ja, och den här Kwasi Kwarteng då, som är energiministern, nu har jag faktiskt inte kollat om han verkligen heter så, alltså, men ja, alltså man undrar ju lite stilla om inte universums sinne för humor är av det mer, ja. Det är speciellt alltså just nu, det får man säga så här. Och för att vara inne på det ämnet mer speciella så har vi den här hubbelbubbel då, Laurel Hubbard, tyngdlyfterskan där. Tyngdlyftaren i alla fall kanske, eller jag vet inte. Och ja, har blivit utnämnd till ja, årets sportkvinna. Ja, jag vet inte vad man ska säga där alltså. Bom hon inte ut sig till och med alltså. Så hennes enda, ja ja, men ändå alltså. Ja, men det är lite speciellt får man säga. Det får man fan med säga. Ja, men som sagt, det räcker inte riktigt för att väcka tillräckligt många ännu. Alltså det måste bli lite mer, ännu mer speciellt faktiskt. Det är ju lite älgest kanske, men ändå. Ja. Och en för detta parlamentsledamot i Australiens parlament då säger då att Pfizer och AstraZeneca betalar lobbyister för att då dirigera Australiens ledare till olika åtgärder, insatser och så vidare, olika sätt att gynna de här läkemedelsbolagen. Och det kan man väl säga så här, men det är säkert bara där alltså. Det är ingen annanstans på hela planeten. Faktiskt, det är bara där. Promise. Scoutledare. Hedern liksom, eller scoutledare Frasse kanske snarare då. Jaha, USA tar hjälp av 30 andra länder i kamp mot ransomware. Och jaha, det här är väl ingenting som kanske glädjer alla lika mycket. Men det är ju som sagt... Här underlivsporslin, han sitter där, han sitter av en anledning och den anledningen är planerad. Annars hade han inte suttit där. Och det vet man att eftersom de här exekutivordrarna, till exempel den som skrevs då på våren 2018, innehåller allt det här om det valfusk som ska komma. Då innebär ju det någonting. Och man tar ju inte risken att Ericsson ska missa det där. Så där har det varit lång tid bakåt. Ja, men det har vi också pratat om så mycket så det liknar ingenting. Jaha, men för att förstärka det här lite grann då så har Johan Hirschfeldt om personliga och svenska trauman söndagsintervju då på Sveriges Radio. Och ja, det är väldigt vad han blev i ropet där plötsligt på en gång. Hur kom det sig egentligen? Hur kom det sig? Vad är det man vill ha sagt? Har han suttit på fler ställen förresten? I några andra sådana här? Har han kanske rent av hållit på med politisk verksamhet fast i skyl av något annat? Är det där en sån riktig tralljök alltså? Kan det vara så? Mm. Det kan vara så, ja. Och som sagt, den här nazibiträdet i gryningsfläkt, hon skrev ett kravbrev, vi pratade om det senast här. Det här med, ja, jag gjorde bara mitt jobb och så vidare. Hur många läkare känner att de bara gjorde sitt jobb nu då? Det är nog många läkare som hoppas som fan på att Donald Trump vet vad han gör nu. Och framförallt att han har vetat vad han har gjort. Det kan man nog utgå ifrån.
För är det så att det här är farligt, det här vaccet, då blir det rätt många läkare som sitter rätt dåligt till. De sitter förstås rätt dåligt till ändå, eftersom det, även om det bara är ett skitvax som de har rekommenderat, eller det är inget vax alls, det är ingenting, kanske. Ja, möjligtvis bara skadligt i någon omfattning, oklart vilken. Sådär. Men det lär också visa sig. Helt säkert. Det lär också visa sig. Ja, larmet, bensin kan kosta 59 kronor litern då, sådär. Och ja, vad ska man säga? Bränslepumparna ekar fortfarande tomma på många håll i Storbritannien. Och nu börjar man flagga då Expressen lite grann för att det kan kosta 59 spänn liter med soppan alltså. Ja, det är ju vad det är, som vi sa nyss. Det är ju, det går bara, ni märker ju själva att det är ju rätt små cirklar vi rör oss i faktiskt. Och just nu, svenska folket får betalt att tanka sin bil i natt. Enligt Marcus Oskarsson, då menar han naturligtvis att det är elbilarna som får tanka gratis, eller om man får betalt för att tanka då. Så kajal optiskt det bara kan bli, med andra ord. Och ja, det är ju ena gänget ska betala 59 spänn lite och de andra får betalt efter varandra då, samma dag. Men som sagt, det måste vara en mycket tydlig optik för att poletterna ska trilla ner då. Och då är det upp till oss att, så att säga, utveckla den pedagogiska färdighet som behövs för att nå fram med det här i en större omfattning än vad det varit tidigare. Och det gör ni jättebra alltså. Det är jättebra. Ni utvecklar en bra känsla för vad som är läge att skriva just vid varje givet tillfälle. Och det är trevligt med sarkasmer också. Och amerikanska fotbollsligans chef Lisa Baird sparkas då. Det har varit nya övergreppsskandaler. Och ja, idrotten är ju vad den är nu faktiskt. Och det måste man förstå, att det kommer heller aldrig att bli som det har varit igen. Det finns ingen rim och reson i det där. Det tyder ju bara på en rätt så begränsad omvärldsförståelse när man tycker att det där är någonting och stå efter, helt enkelt. Det är ju liksom så. Faktiskt. Ja, vad ska man säga? Rapport avslöjar tusentals pedofiler i franska kyrkan och som har varit verksamma inom den katolska kyrkan i Frankrike. Och det är ju märkligt att ingen visste det här tidigare, som alla redan vet om då, i en rätt så stor omfattning. Konstigt, eller hur? Det verkar precis som att den där hela liksom den institutionen verkar nog nästan ägnad åt den typen av verksamhet då. Faktiskt. I någon omfattning så är det ju så naturligtvis. Och sen är det ju då naturligtvis allt det här med då när det gäller egendomar och de här kyrkorna, det är ju en mycket speciell historia. Alltså när då de ska äga saker på det viset. Mm. Och det ägandet i sig har ju gjort det här till någon form av maktfaktor då. Ur en rad olika perspektiv. Och är det verkligen tillrådligt när de ska pyssla med själavård egentligen i grund och botten? Vad är syftet med det här då? Vad är liksom det klerikala eller sakrala syftet med att ha en massa sånt ägande egentligen? Det är ju konstigt, kan man tycka. Ja, och ja, vi ska slå ett slag för bladet.se och Andreas Svedberg som kliver ur skuggorna lite grann där. Trevligt faktiskt, lite glädjande att se. Vi breddar såklart i det här. Det är helt givet. Regeringens makt kan stärkas vid kris, återigen. Det är ju lite, alltså så här, trist alltså. Och ja, kommittén ska bestå av ledamöterna från partierna som ska ledas av hovrättspresident Johan Hirschfeldt. Den ska vara klar den 15 november 2023 och Johan Hirschfeldt kommer näppeligen att finnas kvar i de här sammanhangen. Man kan säga alltså så här, om inte han har begripit bättre
vad det här handlar om för någonting. Om att han inte har ställt sig upp och kritiserat Investor och den djupa staten. Det diskvalificerar honom moraliskt för tid och evighet från att få allmänt förtroende. Det är bara så. Han kan inte ha missat det. Det är helt omöjligt. Helt jävla omöjligt är det. Ja. Och som sagt, förbud inför nya Bond. Han fick inte ens berätta för sin fru. Och man gör från den här danska skådespelarens sida som spelade i den här filmen då en lite speciell grej alltså. Och han säger så här att jag tror inte man förstår hur central den här berättelsen är i hela den brittiska självuppfattningen. Det är som i julkalendern och Jönssonligan för oss. Något som alla delar på något sätt, även över generationerna. Så på det sättet är en kunglighet precis som kungahuset, det tillhör alla då. Och ja, vad ska man säga om det här? Det ligger liksom inom ramen för samma anda i det här på något vis. Det blir lite annat perspektiv och vi har pratat om den här Stevenson och återkommande då. Hur lik han är Piers Morgan och det här. Det går liksom igen hela tiden där och ni har sett det här på föreläsningarna. Den från Trosa där då, om det internationella militärindustriella komplexets framväxt och underrättelsetjänstkollektivets framväxt också. Och det är det här, det går cirklar kring det här hela tiden och oavsett om alla tycker det är så jävla intressant med allt annat i Gud och hela världen så är det trots allt så här att man får nog hålla sig till de grundläggande grejerna. Tills dess att man är färdig med dem. Det duger inte annars. Och jag menar, har man inte ens klart för sig det här med skuldmättnad och hur det valutafinansiella systemet är uppbyggt. Hur de här strukturerna ser ut med offshorebankerna. Vems fögderi det är liksom. Ja. Då är det ju så. Det blir liksom inte mycket sagt mer än ord. Utan större bäring på verkligheten. Det är bara så. Ja, och polisens hopp. Man skulle kunna lösa kalla fall på en dag. Om man fick använda de här registren och släktforskningen. Och ja. Men man får ju hoppas att de inte missbrukar det då. Visselblåsare förväntades attackera Facebook igår kväll. Det gjorde hon också. Och ja, vi kan ju komma tillbaka till den istället. Vi är ju nere på den tiden att nyheterna kommer samma dag då hela tiden. Så det är ju jättekorta sekvenser nu. Och därför hinner vi ju inte ut i något stort varv så här. Liksom. Sekvenslängderna är ju inga alls. Utan vi står ju mest och snurrar nu och tittar åt alla håll och ser att det pekar inåt, det pekar inåt, det pekar inåt. Det är ju så, det är där vi befinner oss nu. Och ja, återigen, alltså man måste veta om det här med underrättelsetjänstkollektivet. Man måste förstå det här med Five Eyes. Alltså det är ju ingen mening att Snowden då friade i USA. Det säger väl ingenting om man inte förstår någonting om Five Eyes. Det är ju helt meningslös information i princip då. Och det är liksom ingen idé att tala om att det ser ut och ser ut så här. För folk vet inte vad det är man pratar om i så fall. Så det måste vara i tillräckligt små delar för att det ska vara nedbrytningsbart eller smältbart. Alltså, man kan smälta informationen helt enkelt. Ta den till sig. Jaha, och då är det då oro i Panama inför det nya Pandora-dokumentet då, var det igår morse. Men det gick ju över sen, för sen blev det katastrof istället. Och ja, det blev ju bara så mycket värre. Regeringen menar att skadan kan bli oöverstiglig. I brevet står att alla publiceringar som förstärker en falsk uppfattning om landet som möjligt skatteparadis kan innebära förödande konsekvenser för Panama och dess befolkning. Och ja, hur gick det här till? Som sagt, vi kan ta det en gång till. Det här, man var ju alltså inne i de här systemen för länge, länge sedan då, innan man fick då legal rätt eller rättslig grund för att vara inne i det här. Det här börjar man med tidigt. Sen kom den här rättsliga grunden i med prinsessan på vift och Harry. Ja, det är nästan som dynamit Harry. Nej. Ja, men i alla fall lite så då. Han gick på det med Doris liksom. Och ja,
Sen var de inne helt enkelt. Och sen börjar de och sen har man ju läckt det här då. Givetvis. Såklart. Och för det går ju liksom inte att myndigheter sitter och pumpar ut det här. Det går ju inte. Det är ju liksom samma sak som Edward Snowden. Det kan ju inte, ja. Admiral Rogers kan ju inte liksom skicka en kommuniké till tidningarna liksom och säga så här har det fungerat. Och så sitter han själv på myndigheten. Det går liksom inte. Det blir obra helt enkelt. Då måste man göra så där. Och det här är lite samma sak. Samma modus operandi. Faktiskt. Och kontentan av det här, det blir ju naturligtvis en exponering. Och hur mycket den sen leder till vidare. För det är precis som samma modus operandi. Som i till exempel det här med Durham och hans, när han då åtalar. Ja, Perkins Coie-advokater. Ja. Mm. Och det öppnar fönstret till massa vidare grejer. Massa vidare grejer. Och det är liksom inte så att NSA saknas i ekvationen med SEC och IRS, alltså Skattemyndigheten och Security Exchange Commission. Där finns de med alltså, helt säkert. Helt säkert. Eller det är garanterat så. Annars vore det tjänstefel. Big time. Jaha, i Östersundsposten så har man rubriken vaccinerad vårdpersonal har smittat flera patienter. Och som sagt, det är ju lite som i minkarna där. Det verkar ju lite konstigt det här med vaccinationen då helt enkelt. Om det inte hjälper mot någon smittspridning. Vilken konstig pryl. Och det skyddar inte de som är vaccinerade från att bli sjuka heller. Det är ju lite lacho. Och så lägger vi inga värderingar i hur det där egentligen är. Men vi konstaterar torrt liksom att det här är ju lite eljest helt enkelt. Och ja, det var mycket flaggning kring de här Pandora Papers då. Eller Pandoras ask heter det ju egentligen. Och det är väl värt att läsa lite om det här Prometheus-myten och så vidare. När det gäller förtänksamhet och eftertänksamhet och så vidare. Ja, Nordkorea tycker att säkerhetsrådet FNs alltså agerar dubbelmoraliskt. Och det är ju naturligtvis en poäng som inte går att värja sig ifrån. Faktiskt. Det är bara så det är. Och man kan ju inte jämföra då till exempel hur man behandlar USA och hur man behandlar Nordkorea till samma givna förutsättningar. Det går inte. Det är helt off. Och folk måste förstå att FN är inte någonting som har inte varit någonting. Nu är väl sig stora delar av den rötan är väl så att säga hanterad då. Och så måste det ju vara, för vi måste ha internationella organ som motverkar de här globalistintressena. Och nu är det ju på det viset att de här strukturerna som är etablerade, de är ju skapade av de globalistintressena. Som överstatliga organisationer fast syftande till att gynna globalistintressena. Och det är ju det som är liksom, nu har ju spelet fram till nu har ju till stora delar varit att man ska plocka av dem makten i den meningen. Och sen handlar ju då de här överstatliga organisationerna som NATO eller EU och så här, att man ska så att säga smula ner de här till hanterbara enheter då, eller om man nu ska ha instanser. Men som sagt, det här med krigets krav och vad egentligen är det här kriget för någonting och vad det syftar till i alla tider. Det måste man faktiskt tänka efter på lite grann här nu. Och ja, det är ju inte så lätt på alla håll. Och det är ju mycket beroende på den här enorma partiseringsviljan som finns. Och man älskar polarisering. Och till exempel så kan man ju undra om det här med genusfrågorna där, det där med könskvotering av styrelseledamöter i olika bolag. Då kan man då samtidigt säga att kön inte finns, men att vara för könskvotering inte det. Men samtidigt att vara för könskvotering, det är inte konstigt alltså. Är inte det lite lacho? Men som sagt, det är... Det går inte ihop alltså så. Men då får man vara lite noggrann och
bromsa, tänka vad står det här för någonting. Ja, hur som helst, de tar fasta på det här med dieseln, det är uppenbart, och då Aftonbladet kör upp då att ja, svensk diesel är näst dyrast i världen. Ja, och ja, den är inte bara dyr, den är världsrekorddyr alltså. Mm. Men vad är det som krävs egentligen? Som sagt, är det så att de ska sitta allihopa på ett biltak allihopa då, eller ja, sådär, och så åka som i Bangladesh då liksom i 25 minusgrader för att ska bita lite på dem åtminstone? Ja, jag vet inte. Vi får väl se vad som blir av det där, hur mycket det behövs. Men det börjar ju rör på sig jättebra, det gör det ju alltså, men som sagt, det är också, risken är väl att man tittar för mycket på de här 80%. Man får ju titta, alltså det är 20%-segmentet vi rör oss inom i det här helt och hållet. Det andra är vi ju liksom inte ens intresserade av på det viset. Det får komma med tiden. Men det är definitivt ingenting som vi har, alltså, möjlighet att lägga tillräcklig energi på och få det här till någonting vettigt. Och det här måste man ju liksom så att säga göra klart för sig själv, och det är inte lätt. Att man tycker liksom att vad fan var trögt. Alltså, jo, men ja, det kommer att vara så alltså. Men det kommer att gå lättare man tror och snabbare på slutet här. Men det är inte liksom den här breda massan på 80%, den är inte så att säga, den är inte med i matchen på det sättet. De är inte intresserade helt enkelt. Så är det bara. Ja, och som sagt, Marcus Oskarsson, han skriver då om de här med militärmaterialet på Estonia när fartyget sjönk då. Och det där är lite lustigt med hans de här undersökningarna. Det var bara blyga 90% då som inte trodde ett skit på att regeringen talar sanning i de här frågorna. Och då kan man säga, där har det ju gått betydligt längre. Så det är ju samtidigt, då får man tänka sig lite grann så här att om de nu har ljugit om det här, kan det möjligen vara så här då, möjligen att det finns något ytterligare. Och då kan man säga så här, får man ett till så blir det ju dubbelt så bra då, så här, dubbelt så starkt. Ja, får man två till då har man tre gånger så mycket kraft i det här. Så det handlar ju om att få in tillräckligt många sådana här punktinsatser. Och där ska man väl inte heller underskatta betydelsen av då de här Pandora-papperna och det skälet att det finns faktiskt 200 svenskar. Och 200 svenskar, det är några stycken i de där sammanhangen. Och då ska man ha riktigt klart för sig också att här snackar vi om folk som har lagt ner tid och energi på att dölja vad de håller på med. Faktiskt. Och det kanske är så rent utav att det är lite Durham-varning på det här nu. Det ena kan leda till det andra som leder vidare och så vidare. Det här är en lång process. Det här är någonting som kommer pågå hela våra liv. Vi kommer aldrig bli klara med den här historiebeskrivningen. Det kommer vara någonting som ska pågå för alltid, och det är våran uppgift att medverka till det. Det är bara att acceptera det som faktum. Det blir aldrig som förr. Helt enkelt. Jaha, och fransk kontroversiell affärsman har dött, och det måste man väl säga. Han hade väl åtminstone en meritlista som var, ja, den hade fungerat som var svensk alltså. Och ja, Bernard Tapie där. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det tidstypiskt är det såklart. Det är givetvis så. Det är ingen snack. Och många är ju naturligtvis förfärade över att det är en fotbollsentusiast som har gått ur tiden. Och jag vet inte om man ska vara det eller inte. Det är, ja, det får vara som det är med den saken. En sak som är kul i alla fall, det är att Dick Harrison måste hålla föreläsningar om 30-åriga kriget. Ett stort lidande har kommit över oss på Lövsta slott. Och det är ju lite roligt
faktiskt. Han måste vara oerhört glad åt det här och prata om den svenska syndafloden och Stockholmsbyråkratin och hur svenska byråkrater har förstört Europa ända sedan freden i Västfalen. Och ja, men sånt där, det måste ju han tycka är jättekul. Det är precis de grejer han har älskat att prata om tidigare ju. Så han måste tycka det är toppen. Måste verkligen göra det alltså. Och jag vet inte, kanske, ja, han kanske gjorde det frivilligt ändå. Alltså. Han kanske var helt enkelt sådär. Jaha, och brittiskt brev till 1 miljon människor. Bli lastbilsförare, och om ni avslutar den här lilla artikeln då med följande tänkvärdhet. Och jag är säker på att löner och villkor för lastbilschaufförer har förbättrats, men jag har ändå beslutat mig för att fortsätta mitt arbete på en investmentbank. Ridå alltså. Ja, vad konstigt helt enkelt. Det är ju lite sådär. Jaha, och som sagt, det är ingen större idé att rösta på något inom ramen för riksdagshuset. Så är det bara. Och det är dags att minnas det nu. Det är inte mer komplicerat än det här. Det här är sådana tider då man faktiskt inte kan missa hur illa det här är. Det här är de tiderna när vi kan sluta ihop de här grejerna. Och vi kan se att de politiska partierna i de här frågorna som vi diskuterar här och nu till exempel, de säger ingenting. Det är ju bara så. Ja, man kan säga som Morgan Johansson säger att politikerna måste få mera makt och sådana här saker. Men det är stacklat. Det är stacklat. Och man har Hirschfeldt som utredare som uppenbarligen inte begriper att om man tittar efter transporterna så kanske det var egentligen inte bilarna i sig man skulle titta på. Man kanske skulle tittat på det andra också. Man kanske skulle ha bett om det utredningsdirektivet i den meningen också, för det måste vara det som är frågan. Inte om det kör några bilar i, alltså, ja, nej, men det är klart. Det är svenskt helt enkelt, men det här är dags att börja se nu för fler människor helt enkelt. Och ja, det är med de här centralbankerna är det som det är, som vi har beskrivit 100 miljoner gånger också då, så är ju då en tryckutjämningsventil, eller vad vi ska kalla det för, det är ju Federal Reserve New York då. Och ja, de här Fed-cheferna är naturligtvis handplockade också, precis som Åsa-Niss är handplockad. Men i USA har man väl varit lite mer flitig i den meningen och satt till de som, så att säga, inte riktigt förstår vad de är där för på det sättet som de kanske borde. Så de kan givetvis inte, ja, låta bli. Va? Och man kan säga så här att det här är inte den rätta tiden för högsta Fed-tjänstemän att göra mångmiljonändringar i sina aktieportföljer. Det kan man ju säga. Lite dumt sådär, när de håller på och styr marknadsutvecklingen, kan man nästan kalla det för lite inside-affär. Och nu har vi då ett antal sådana här Fed-chefer fått gå då. Och det kan man ju säga att det kommer ju inte bli sådär särskilt svårt att hitta syndebockar för det här haverit som kommer i den meningen. Och det har ju sagt hela tiden att vi hoppas ju inte att det ska bli något sådär superdramatiskt valutahaveri. Det är ju faktiskt önskvärt att det hålls under ordnade former. För det är liksom rätt lätt hänt att det här spårar ur annars. Och det är ju klart att det blir ju inte mindre risk då när de som så att säga ska antas vara upplysta eller så vidare inte har en aning om hur det där fungerar ens. Det är ju liksom, då blir det lite tokigt alltså. Och man måste förstå skillnaden mellan vad som är liksom en realvärdeförädlande ekonomi och vad som är en finansiell ekonomi. Vad är finansiell belastning för någonting? Alltså det är jättetokigt det här annars alltså. Och det är kanske inte sådär skitlätt för alla att greppa. Det där, och det kan man väl, det får man ju ha liksom visst överseende med, och därför är det väl också så att man får faktiskt ta en viss hänsyn till att alla klarar inte det där så, men de ska ju liksom inte nedvärderas för den sakens skull. De måste fortsätta att försöka förstå, sen får de försöka förstå något annat och mellan varmen också, men och så vidare. Det här är ett evigt arbete för oss. Jaha, man kan ju säga så här att
Och medan vi uppmanar läsarna att gå igenom Clarida, en sån här avgången typ då, hela tillgångs- och resultaträkningen, kan vi inte låta bli att notera två saker. Enligt vice ordförande är kontanter allt annat än skräp, med miljoner spridningar mellan bank- och penningmarknadskonton. Och två, den aggressiva diversifieringen av hans bankkonton att döma, så är Feds vice ordförande knappast säker på stabiliteten i det amerikanska banksystemet. Och det är ju liksom rätt så centralt i det här nu, faktiskt. Och det är ju som sagt viktigt att tänka på, även i de banorna nu, vad det här är för någonting. Man får inte glömma bort då att det här pandemin är alltså i grund och botten ett verktyg. Och det här har ju man vetat om i evigheter, alltså att det här systemet kommer att haverera. Alltså det visste man när man införde det, man planerade för det på 20-talet. Och så införde man det 31 där. Man visste ju de här sakerna. Och det här blir ju så löjligt uppenbart nu, så att det är nästan lite sådär pinsamt för alla de här som inte tar tag i den här bollen. Åtminstone visa att, jo, kan de åtminstone säga att vi har förstått det där tidigare eller något sånt kanske vi gör. Och åtminstone gör ett försök. Och då, nej, det verkar lite konstigt. Och jag vet inte, man skriver till med amerikanska medier på Zero Hedge då att, ja, Europa efter Merkel är den atlantiska, eller ja, transatlantiska eller atlantpaktseran är den över, och det är ju i någon mån redan nu, alltså. Det är ju färdigt, och det är ju bara liksom att delarna ska läggas på rätt plats för att, så att säga, kunna forma den vidare spelgången i det här. Och ja, det är, ja, skulle Macron vinna seger i det franska presidentvalet våren 2022, vore det inte orimligt att förvänta sig att han kan fördubbla sitt gaullistiska motstånd mot atlanticismen då. Och i den överraskande händelsen att han förlorar mot Marine Le Pen, bör man förvänta sig ett ännu mer radikalt avbrott med anglosfären då. Och ja, det är ju det som är meningen, att bryta de här överstatliga grejerna då. Som sagt, som vi har beskrivit hela tiden. Därför är det liksom ingen kärnfysik att göra de här förutsägelserna om vad som ska hända i stort. Och det här med Israel, det här med EU, det här med NATO. Det kan man kan räkna ut det tidigt, alltså. Jättetidigt kan man göra det. Så att ha suttit här och sagt det i 100 år, liksom, det kan många göra om de faktiskt anstränger sig lite istället. Och låter bli att springa i de här konstiga... Ja, som ändå är gjorda för att de ska springa i dem, om vi säger som så då. Ja, men som sagt. Och ja, vad ska vi säga? Det är klent på många håll nu, faktiskt. Och sen kommer potatisen upp faktiskt, och det är ju lite kul alltså. Från slutet av 1700-talet hade fattiga irländare kraftigt uppmuntrade av de styrande, i allt högre utsträckning baserat sin kosthållning på potatis. Denna ensidiga föda ledde till katastrof när skördarna svek. Men hur mycket är den där jävla potatisen manipulerad egentligen? Hur mycket är det micklat med det där? Är det någon risk eller chans, möjlighet att om man har kunnat mickla, påverka för att gynna egna nyttosyften eller nå egna synergieffekter i förhållande till andra branscher och marknader? Att man inte har varit och pillat i den där jävla potatisen. Kom igen nu. Där får man faktiskt vara lite ärlig mot sig själv. Tror man verkligen att de av ren godhet skulle låta bli? När de i alla andra möjliga upptänkliga fall inte alls låter bli. Utan faktiskt rätt aktivt försöker åstadkomma just den effekten. Det måste man tänka lite på här. Jaha. Och ryska bluffmakare lurade svenska politiker. Vi har inte pratat om Hasse Wallmark på ett bra tag där. Det blev ju lite sådär, ja, det var ju något år sedan det blev av med Facebook-identiteten där och så. Och ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. Det kan ju vara så faktiskt, som jag sagt tidigare, att det var för många år sedan på det viset i alla fall, att Wallmark var inte fullt så tappad då, men han var å andra sidan inte lika högt upp i
ja, gasverket då, om vi ska uttrycka det som så, på den tiden. Så då var han ju lite lättare att ha att göra med. Och ja, vi hade en hel del diskussioner då på den tiden. Och så förblev det så då. Och ja, det är lite svårt att veta. Men ja, som sagt, det är ju ingenting att rösta på i nuvarande tappning på det viset. Alltså, naturligtvis inte. Så, men han kanske kan förklara någon gång någonting som är värt att lyssna på. Jag vet inte. Det återstår att se. Jaha, och Umeå dyksällskap peppade på vrakfyndet i Holmsund. Svenskan, det svenska språket eller den svenska språkbehandlingen eller behandlingen av det svenska språket är kanske någonting som lämnar lite övrigt att önska här. Men ja, jag kommer slänga mig i båten i alla fall, säger de här dykentusiasterna direkt då när man får kryssing på den där eller koordinaterna då. X och Y alltså. Och ja, vad kan den där vara lastad med då? För det är väl kanske det som är själva poängen då i det här. Vad har den där pysslat med? Vilken story kan den där berätta egentligen? Det måste ju finnas en anledning till att man så att säga hela tiden följer upp med den här båten. Någonting har den att berätta för omvärlden. Den kan berätta om sin historia. Vad innehåller den för någonting, den historien? Vad innehåller båten för något? Vad har den innehållit? När rör den sig, på vilket ställe och varför? Och så vidare. Ja, jaha, och ytterligare ett hål i Estonia då naturligtvis. Det börjar bli så många hål det här nu så det liknar ju ingenting. Och ja, vad ska man säga? Men det var ju en bra utredning i alla fall. Det var ju schysst den första. Och det var ju den som Hirschfeldt skulle kontrollera att den var schysst och bra. Ja, men då så. Då får vi väl anta att den var det. Så allt det här finns inte helt enkelt. Nej, det är... ja. Sveriges glansdagar är troligen över, skriver Svenska Dagbladet. Och ja, det är väl kanske så man kan se det. Och det kanske man bör göra också. Vi kanske ska ägna oss mindre åt att konkurrera med omvärlden. Och mer åt att värna om vår egen befolkning och vårt eget land. Utifrån de förutsättningar vi har här. Kanske är det man ska tänka på istället. Ja, för blir vi aldrig nöjda här och nu, då blir vi aldrig nöjda någonsin. Det är ungefär som att vara lycklig. Blir man inte lycklig här och nu, det är den enda gången man kan bli lycklig. Det kanske man ska ha klart för sig, så då får man väl titta på förutsättningarna kring det då. Vad det här är för någonting. Ja, men det är ju också en sån sak som inte kanske står så högt på allas önskelista att hålla på och pyssla med. Lena Hallengren däremot ser väl kanske ut och mår lite hit och dit mellan varmen i alla fall. Och vi måste vända utvecklingen med livsstilsrelaterade sjukdomar, säger Lena. Och ja, den här med medellivslängden såg vi häromdagen där man hade höjt då medellivslängden 2019 då, för då fick man ett fall till 20 när det blev normalt igen då. Jaha, och är den ojämlika folkhälsan ett misslyckande av Sverige? Ur ett globalt perspektiv är folkhälsan i Sverige god. I flera avseenden utvecklas hälsan positivt, medellivslängden ökar, då minskar det ju här nyss, men det skiter med det alltså. Just nu i alla fall. Fler skattar sin allmänna hälsa som god och förtida död minskar. Däremot finns fortfarande en ojämlikhet om grupper som är socialt och ekonomiskt mest utsatta löper störst risk att drabbas av ohälsa och förtidig död. Hälsoklyftorna måste utjämnas genom att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i hela befolkningen. Ja, i Sverige liksom globalt har livsstilsrelaterade sjukdomar som övervikt och fetma ökat de senaste decennierna och trenden går mot mer stillasittande i vår vardag. Vi behöver göra mer för att vända den här utvecklingen. Ja, vad ska man säga? Det är ju lite sådär. Och jag kan väl säga så här, jag tror inte Lena är någon sån här någon muskulär neurologisk geni, om vi säger som så då. Hon har nog väldigt svårt att spänna muskler i... ja, så att säga, beroende på
till exempel armrotation så här då, liksom hur trycket förändras i muskeln och så där, så att det, nej, jag tror inte hon har riktigt koll på det, och det är väl ett problem i de här sammanhangen då, för att det är oftast det här med folkhälsa, det har inte sällan bäring på det här med muskler. Det är en rätt stor del av, så att säga, ja, organismen som faktiskt är lite beroende av de där rackarna, va. Och man kan säga så här, har man ingen aning om hur man använder dem, va, då blir det många saker blir mycket mer komplicerade helt enkelt. Medan man å andra sidan, om man ger sig fan på liksom att, ja, men det går ju med yoga och sådär kanske, men det liksom bygger lite på systemet baklänges det där, men i alla fall, det är lite mer utifrån och in än inifrån och ut då. Och man, så att säga, det där är en oerhört svår grej, och det är naturligtvis viktigt då att man börjar på rätt sätt, och det här med lite som psykologer som ska bota depression då, som inte har varit deprimerade själva, vet inte vad det är för någonting. Det blir lite som att en färgblind ska beskriva en färgpalett då. Det blir ju lite tokigt kanske. Och det här är lite samma sak då. Men så att säga, en sak som är rätt så bra då, det är att för att vända utveckling med övervikt och fetma ska regeringen tillsätta en kommitté som ska lämna förslag på åtgärder som främjar fysisk aktivitet då. Livsmedelsverket har också fått i uppdrag att skapa förutsättningar för en överenskommelse i branschen och om att sänka salt- och sockerhalten och ta fram kunskapsunderlag om hur konsumtion av energirika och näringsfattiga livsmedel kan minska. Och ja, det är nog en hel del saker här som måste göras. Det är ju rätt omfattande prylar, och ja, som sagt, frågan är vad man menar med det här egentligen. Vill man verkligen, som man säger, eller som man vill ge sken av och vilja här, alltså, för livsmedelsbranschen är inte att leka med alltså. Och den är ju rätt så att säga underliggande till läkemedelsindustrierna och så vidare och så vidare och så vidare. Svensken tuggar, tuggar, tuggar och tuggar, skrev de internationella medierna under andra världskriget. Menar man ingenting? Jo, gjorde man. Man menar något. Men vi är där vi är nu, som en konsekvens av det också. Vapenfabrik hittade i Stockholm, och ja, folk skulle kontrollera en man i västra Stockholm i ett rutinärende, så hittade de en, han blev lite aggressiv, så hittade de en vapenfabrik. Ja, sånt händer ibland, sånt händer ibland. Ja, och de här Pandora-papperna är som sagt ett, ja, det är ju lite speciellt, det får man ju ändå säga. Och ja, när man valde på Omni att, ja, vad ska vi säga, bildsättningen där var en laptop med Nasdaq på av någon anledning, jag vet inte hur det där kommer sig. Man skulle kunna tänka sig, tänk en kombination då. Offshorebanker och en handelsplats som Nasdaq. Skulle man inte kunna hitta på någonting intressant där? Eller skulle det vara helt omöjligt, verkligen? Jag vet inte. Jag tror jag skulle ha fantasi nog att hitta på något faktiskt. Kanske till och med än en sak skulle jag nog kunna tillägga. Jaha, och över 200 svenskar. Ja, ett globalt samarbete. Ja, det är som det är. Den enda svenska redaktion som deltog i samarbetet var SVT. Ja, som sagt, jag tror att det var, kan man ju säga så alltså. Mm. Men SVT har nog som sagt klart för sig vem det är som bestämmer nu. Eller vilka intressen det är som bestämmer i det här. Och de här 200 svenskarna kommer naturligtvis att leda vidare. Och man kan ju lite lugnt säga så här också, att andra svenska stora företag som har pysslat med den här typen av verksamhet kommer inte gå oberörda ur det här. Det finns inte på en karta. Det här är ju den karta
som kommer att visa hur man ska ta sig in. Alltså om man vid det här laget inte lyckas klura ut det här med svarta pengar, muter, Ericsson, amerikanska justitiedepartementet, kontrollen, 19 och så vidare. Om man nu inte lyckas klura ut fortfarande att det här är ju liksom en, ja, här har ni en marschorder liksom. Börja gräv. Ta, vi vet, alltså alla måste förstå var vi ska någonstans. Vi vet vad vi ska leta efter. Hamnar vi någon annanstans så hamnar vi någon annanstans. Men vi vet i alla fall att i nästan alla andra sammanhang i 184 länder hamnar på samma ställe. Det är ju liksom inte jättesvårt nu. Faktiskt. Och vi vet att det här är metoden. För vi har sett den i andra sammanhang. Som med Durham till exempel. Och så vidare. Jaha. Och ja, 35 nuvarande tidigare världsledare identifierade och nästan 12 miljoner läckta dokument och ja, pengar gömdes undan i skatteparadis och läckan visar att det finns en skuggvärld som vi inte känner till, säger Gerard Ryle då, chef för journalistnätverket ICIJ då. Och ja, Tjeckiens president till exempel, kungen av Jordanien och Tony Blair och de här och runt 200 svenskar då. Det är ju lite grann sådär och det kommer naturligtvis hålla på ordentligt här. Och det kommer naturligtvis också bli så att i den mån det här berör så att säga penningtvätt och sådär, men då finns ju SEC där. Och de har ju redan den här informationen. Och då vill det kanske till då för då svenska myndigheterna, de får syn på det här. Och de vet att SEC existerar. Att de förstår då att nu måste vi säga till, annars kommer, om vi inte säger till och SEC vet vad det här är för någonting och de vet att vi vet det här. Ja, och så säger inte vi till. Ja, men då kommer ju SEC bli sur och då kanske de tycker att vi kanske inte heller behöver använda dollar på det sättet. Och så vidare i det här. Så det finns liksom ingenting att välja på längre. Det blir som det ska bli. Och de har liksom, det är ingen slack i någon lina här inte. Som gör att det kan rusa hit eller dit som man önskar. Finns inte på en karta. Politiker gömmer alltså tillgångar i skatteparadis. Och som sagt, man kan ju alltid i de här sammanhangen när man har de här olika, ja, Jordanien eller Tjeckien och sådana grejer. Då kan man göra en Kalle Blomqvist som vanligt då och skriva ordet eller namnet Ericsson och hon skriva namnet på landet, så kan man ju ha liksom som utgångspunkt vad det här möjligen kan handla om för någonting då. Ja, och sådär då. Jaha, ja, Swedish House Mafia då, och ja, vad ska vi säga, de har naturligtvis skapade bolag i skatteparadisen då, och vad ska vi säga, det handlar om immaterialrätt naturligtvis, och det är immaterialrättsliga tillgångar som göms på de här offshore-öarna då, då. Och ja, vad ska vi säga om det då? Finns det några andra branscher där det finns immaterialrättsliga tillgångar, typ, kan det finnas telefonbolag som har, ja, sånt där då, då? Finns det några patent där? Inte? Kanske något, eller lite, eller kan de ha tjänat någonting på att hålla de här patenten på de där öarna? Kan det vara så? Ja, man vet inte, vi får väl se. Och som sagt, IKEA är ju någonting som Swedish House Mafia tycker om. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Jaha, Georgiens regeringsparti, Georgiska drömmen, anklagas för att ha köpt röster då i viktiga valet här. Och ja, vad ska vi säga? De här grejerna är ju helt givna att de kommer nu. Och värre lär det helt enkelt bli. Det kommer att bli dramatik fram. De här olika flygövningarna som har pågått i Taiwan kan man ju säga. Ja, de flyger i lustiga mönster helt enkelt. Och ja, övertydligheten börjar bli lite sådär tecken i skyn, skrev vi då så här. Och frågan är väl då, kvantumfonderna då, eller ja, George Soros kvantumfond till exempel då, kom den före kvantumdatorn eller var det tvärtom, tror jag? Helt säkert i alla fall att investerare har kvantumdatorer, det är säkert.
Och frågan är hur många George Soros har. Han är nog bara en liten finanshitman när det kommer mellan skål och väg, va? Det kan vara så. Faktiskt. Mm. Jaha. Ja. Afghanistans skenande folkökning är ohållbar. Villkor av biståndet och ja, vad ska man säga. Så vi tar väl hit de här och presumtiva radikaliseringsobjekten då som lösning på det här. Eller hur fan tänker de här liksom? Mm. Alltså det är ju jätterisk med den här skenande befolkningsökningen då. Därför att ja, det kan bli radikalisering då. Mm. Ja, det får man liksom, det är Express, alltså det är så. Och sen kommer vi då till det här med den här Lars Vilks då, vad det nu är för någonting som har hänt då, när den här, ja, bilen då, polisbilen med två poliser i, då helt plötsligt tydligen bestämde chaufför att flyga då och hamnar i mötande körfält då, över den här vajer nere vid Markaryd, alltså. Det är sådana vajer i mitten där. Och frågan är om den så är... Jo, det är nog vajer där, ja. Det är det. Och ja, vad ska man säga? Det måste ju finnas dokumentation, eller så att säga, dokumenterat vad som har hänt. Alltså, den bakre bilen har ju haft en främre under uppsikt. Det är därför den är där. Så är det ju. Och den främre har dessutom ett otal kommunikationsutrustningar som gör att man ska kunna veta exakt vad som händer och varför och så vidare. Det här är ju oerhört märkligt alltså. Och för att ha, så att säga, haft det här personskyddet då i 15 år så verkar det ju väldigt, väldigt, väldigt märkligt det här faktiskt. Det är inte mycket som håller ihop i den meningen. Och det är naturligtvis oerhört beklagligt om det är någon som har gått hädan i det här, det är det ju. Faktiskt. Men det är mycket som är jättekonstigt i det här sammanhanget. Hur kan det här inträffa liksom? Ja, men det lär ju visa sig. Al-Amoudi minskar kraftigt i svensk konglomerat. Företagsgruppen byter namn. Och ja... Det vet inte jag liksom vad man ska säga om längre. Är det någon som tror att Al-Amoudi satt på Ritz-Carlton i Riyadh utan en anledning under? Det var väl kanske så att Mohammed bin Salman hade någonting att säga. Och efterhand som man nu plockar klorna ur Investor så kommer vi att få se det här också. De här, ja... staffagefigurerna eller marionettfigurerna de har hållit sig med, de kommer ju gå en lite annorlunda framtid till mötes än vad de har levt nu tidigare. Så är det också. Och Al-Amoudi, han har ju inte varit så mycket annat än en uppenbar marionett helt enkelt. Och ni kan ju googla eller söka i sökrutan på bloggen och så kan ni väl konstatera då att det där hade varit i säcken när det kommit på sig hur lätt som helst faktiskt. Och jag tror att många med fördel sätter sig in i det här lite grann nu. Han satt ju som sagt 400 dagar på det här hotellet och lite drygt eller 435 jag för mig det var. Det är ju kanske rätt så länge faktiskt. Men det är ju nödvändigt nu. Det ska vara optik här för att alla ska förstå, eller fler ska förstå tillräckligt mycket. I Tyskland så hade vi lite Boreas övningar igen då och ett 239 meters vindkraftverk kollapsar timmar innan officiell lansering eller när det ska driftsättas då. Och ja, vad ska jag säga? Mm. Jag vet inte, de kanske körde som elmotor istället. Och så höll det inte för det. Man vet ju inte riktigt. Det är ju lite sådär konstigt. Faktiskt. Men, det är som det är med det. Men som sagt, det får ju Boris Johnson svara för. Det är han som påstår att det är så. Även om vi för all del tycker att det är lite komiskt. Jaha, det är 3 nuvarande och 11 före detta
latinamerikanska presidenter som finns i de här Pandora-papperna. Och när det gäller de här latinamerikanska presidenterna så är det ju som så att de har ju allihopa haft den goda smaken att ge bort både kontrollen över kraftförsörjningen och kontrollen över telekominfrastrukturen till en och samma trevliga part. Är det inte gosigt så säg? Ja. Och ja, de amerikanska underrättelsetjänsterna har ju gjort ett fantastiskt dåligt arbete. Vilket miss alltså. Och inte snå åt sig de där grejerna. Men att de inte kom på hur viktigt det är. Fan vad dumt alltså. Det var först nu Mike Pompeo alldeles nyss alltså, under Donald Trump. Så Mike Pompeo kom på liksom, att Ericsson det är ett nationellt säkerhetsintresse. Innan det fattade de aldrig att det var så. Fan vilken jävla otur alltså. Det där alltså var dåligt. Ja. Så kan det vara, så kan det vara. Ja, ja, ja. Viktor Malm, han är då nattklubbschef på Spybar. Han tar strid mot vaccinvägrarna. Det är ju naturligtvis en veritabel succé alltså. Börjar köra med vaxpass där. Det är ju jävla hipfaktor på det alltså. Ja, det är väl inte utan att man börjar känna det här liksom som sagt med Storstalin och herr Wallenberg i regiongerna. Mm, vem vet? Hur lång tid det där stacklet har suttit på? Mm, så kan det vara. Så kan det absolut vara. Det ska vi minnas nu. Jaha, vilk slurade döden fram till denna dag och ingen kan ju minnas, eller så att säga, missa hysterin i det här alltså. Och nu kan man se att den här trafikolyckan som man initialt i alla fall började tycka att det var, den, ja i alla fall så det går snabbt över då i Expressen att vilk slurade döden fram till denna dag liksom och ja vad ska man säga, polariseringsambitionerna är ju fantastiska, inte ett öga är torrt, man blir liksom lite så pilutta, ja som sagt det där, hur många offrar så mycket för konsten, ja. Vi är väl lite återhållsamma i den här frågan just här i alla fall. Men vi kan väl tycka att det vore väl klädsamt att invänta lite utredningar och såna här grejer. Så, och, men man har ju redan från utredningssidan börjat med att säga då liksom att det handlar om ett vållande någonstans här. Då. Och jaha, det verkar ju intressant. Men som sagt... Jaha, och inflationen den går i skyn då i USA, så har då Ryssland och Saudiarabien i somras då i augusti skrivit under ett avtal där man gör slut på den här petrodollarn då och det är ju lite sådär man får tänka på nu här, för nu är det ju, börjar det röra sig liksom på valutamarknaden, då kan vi säga så här att då kommer de här derivaten på valutamarknaden att höra av sig ganska omgående och då är det lite mera pengar än vad det här systemet tål börjar ja, röra sig och försvinna helt enkelt, det här kommer bli jättetokigt sådär, och vi får hoppas att det går att hantera då, och då kan vi väl säga att då är något finansiellt undantagstillstånd hur nära som helst sådär. Och det blir ett dollaröverutbud då på FX-marknaden eller då foreign exchange då. Och jaha, naturligtvis Daily Mail drar på det här, artist och Drew Prophet Mohammed killed in car crash, det är fullt ställ alltså på de här grejerna. Och vi kan väl, ja vi kan konstatera då att det här blev en avledning av Panama-papperna, det kan vi ju säga, och en rad andra saker som händer i USA parallellt i det här naturligtvis. Och ja, men också är det så här då att situationen med vilks ska tydligen exponeras globalt av en anledning. Det är uppenbart att man trycker ju på. De här tidningarna, de är ju kontrollerade också naturligtvis. Man har ju inte glömt det. Det är ju påtryckningar. Samma med CNN som är tvungna nu. Hela tiden. Ja.
Och vad landar den här personskyddsnotan på totalt? Vad ledde det här fram till? Hur har man motiverat den här insatsen under resans gång på ett trovärdigt sätt till exempel? De här kostnaderna. Det är ju väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Och var inte det här personskyddet då? Alltså, var inte det kopplat till Säpo då? Så här? Och man måste nog ändå anse att Säpo har någonting med säkerhetstjänster att göra, så det djupa staten och sådär. Är det verkligen helt omöjligt att någon har kommit på då liksom att men, vem är det egentligen som regisserar och orkestrerar de här extremistiska fundamentalistfigurationerna där? Vem är det som, och det vet ju vi till exempel om vi pratar just om Mohammed bin Salman och det här, och i Saudiarabien och wahhabismens framväxt och skapandet av Saudiarabien. Så vi vet att det är City of London och med benäget bistånd från andra som vistades i regionen då vid den tiden, alltså Gustav Oscar Wallenberg då, i det här. Mm. Det är ju det liksom. Men skulle Wilkes inte ha fattat det här var med i för någonting? Är han så dum i huvudet? Eller var han det? Han trodde på allvar liksom att det var... Han hade ingen aning om vad den djupa staten var och vad de höll på med. Utan han och Ingrid Carlqvist, de åkte till Pamela Geller istället och SVT följde med och gjorde reportage. Det måste man väl nästan säga var lite oskicklighet i tjänsten, va? Mm. Vad var det där för något egentligen? Ja, det kan man fan fråga sig vad det var för någonting. Var det stacklat redan då? Ja, det där blev ju inte så bra. Nej, det blev det ju inte. Och det blir faktiskt inte så bra, det kan man ju inte säga då, när det här med guldregn över stan då börjar komma i rubrikerna då. Så, guldregn från Wallenbergbolag, här är veckans utdelare i Dagens Industri alltså. Och ja, vad ska man säga... Bedårande rubel, du full under jubel från kronan och pundet till regnande på sitt, droppade ut i Norrström. Ja. Kära dollarns kyskesbälte har du fått av rosa välte. När du faller blir det ta med fan lite guldregn över stan och så vidare. Det här är ju... Ja. Vad ska vi säga? Det låter som vi har pysslat med begreppsmyntandet rätt länge, helt enkelt. Jaha, vi tog det vidare lite grann och med det här Wilkes-bluffandet vi så att säga håller den rent teoretiska delen här. Vi beklagar allt dåligt som har hänt i det här, det gör vi självklart alltså, men vi kan inte heller låta bli att ta hänsyn till den mediala insats som nu, just nu görs i samband med det här. Alltså, och då ska man inte säga aldrig... så att säga missat att vara på en bra kris, va, men nu är det ju så här att kriser och sådär, det är så, därför också så att man skapar dem, så kan man ju säga. Och hela Wilkes-bluffen ska alltså exponeras, och vem är det som underblåser den här extremismen som vi just sa här då, då? Och det är som sagt personskyddet kostar, vad har det kostat då, så, och liksom om det där är i djupa staten eller Säpo och sådär, har Säpo trasslat med sitt eget, eller vad är det här för någonting egentligen alltså? Eller är det här en olycka som har hänt, alltså att de kör så och så blir det så konstigt att de flyger, alltså det är mycket, mycket märkligt det där, det är svårt att förstå alltså. Och som sagt, de sköt ju faktiskt bort sig redan när Ingrid Carlqvist och Wilkes åkte till Pamela Geller och SVT följde med och gjorde reportage, det var ju så alltså. Men Wilkes, han hade ingen aning. Han visste ingenting om Saudi. Han visste ingenting om wahhabismen. Han visste ingenting om sharia-lagar. Han visste ingenting om vapenförsäljningen till talibaner, al-Qaida. Khashoggi-familjen visste inte vad det var. Nej, inte Hariri-familjen heller. Nej, kanske inte. Kanske inte. Ja, men reaktionerna här hemma i de här lite mer så att säga inte så tänkande leden då, då kan man väl säga så här, det är lite tråkigt att se alltså. Kom igen nu alltså. Det är inte så svårt att ta reda på vad det är som driver här i botten.
Och det är alltid samma som vanligt. Det är ingenting annat. Och sen om de så att säga längst ner, längst ut inte begriper det eller inte, så är det ingenting som skiljer det här landet från det då, så att säga. De gör bara vad de tror, men de fattar inga stora beslut i den delen. Jaha. Som sagt, det är ja, rubeln går stark nu och det är ju som sagt bedårande rubel, det föll under jubel från kronan och pundet, så regnade på sitt och droppade ut i Norrström, alltså. Det är ungefär vid ja, Raoul Wallenbergs torg skulle man väl kunna säga då. Och ja, Nybroviken där. Jaha, det är ju lite sådär tråkigt att konstatera att det blir så sansbort, eller ja, vad ska jag säga då kanske. Jaha, och det finns en konflikt mellan vad som var bra för allmänheten och vad som var bra för Facebook. Och Facebook valde gång efter annan att optimera för sina egna intressen för som att tjäna pengar, säger den här ja, visselblåsaren Haugen i intervjun då. Enligt Haugen så är de algoritmer som rullades ut 2018 som är roten till problemet. Och jag skulle säga att det är viljan att rulla ut de algoritmerna som är problemet faktiskt. Men Haugen hävdar att algoritmerna syftar till att driva engagemanget på plattformen. Och man får bäst engagemang genom att fylla användarna med skräck och hat. Facebooks policychef Nick Clegg gjorde ett tv-framträdande i CNN tidigare under söndagskvällen där han bemötte Haugens påstående redan på förhand. Det ger människor en falsk trygghet att förutsätta att det finns en teknologisk eller teknisk förklaring till de problem med politisk polarisering som existerar i USA, sa Clegg apropå påståendet att sociala medier skulle vara ansvariga för stormningen av Kapitolium. Ja, det är väl rätt värt att tänka på tycker jag, faktiskt. Det här fastighetsbolaget Evergrande i Hongkong har handelsstoppats och det kommer naturligtvis att sätta de bommade nästa ränteinbetalning också, och man kanske kan låta det gå så där ett tag. Så kommer folk undra vad fan det här, hur fan kan det här komma sig egentligen? Kan man göra så där bara, och varför kan man göra det? Det är lite grann som köpmannen i eller från Venedig. Kanske man ska fråga sig egentligen, vad är egentligen poängen med det här systemet? Är det skålpundet kött eller är det att få nolla ut pengarna? Ja, nystart för Japan med en ny premiärminister som heter Kishida, och kort förberedelsetid har han för att tänka hålla val här alldeles snart. Och frågan är då om han har hunnit förbereda det valet med hjälp av Dominion-apparater och så vidare, de här grejerna. Eller är det någonting annat det här? Är det det ena eller är det det andra? Så kan man tänka i den delen. Jaha, vi har återigen konstaterat att den här vilksfiguren är inte bland oss längre. Och ja, det utreds alltså som vållande till annans död. Och det är ju kanske lite vad... Jaha. Men det är möjligt att det är en standard sätt när man sätter det som ja, för att inte stänga andra möjligheter då lika mycket. Det kan man ju växla upp annars då sådär då. Eller växla ner kanske. Det blir rätt mycket som där nu framgent ändå. Åtta till dog i en krasch i ja, Milano då. Och ja, det var naturligtvis någon som var väldigt rik och rätt så korrumperad, och ja, vi tog väl bara en annan Karl Gerhard-låt, att i Vesuvio finns så mycket sump, det kan väl inte bara vara en slump, nej, det kan inte vara det. Och jag har Lars Vilks i BBC då, och det är Red Bee som står för det där, så nog fan pumpas det på så mycket det bara går, det gör det ju. Varför gör det? Är det här för att skapa stor samstämmighet mellan den muslimska världen och den ja, giriga världen, eller vad fan vi ska kalla den för? Är det? Nej, jag tror inte det faktiskt.
Och om ni tar upp det då, medier runt om i världen skriver om Lars Vilks död, och då borde man ju faktiskt reagera då. Hur fan kommer det här sig liksom? Hur fan kommer det här sig? Vadan detta intresse? Vad beror det här på? Ja, och som sagt, Donald Trump, han tar sikte på Nobelpriset och börjar kritisera den här kommittén för Pulitzerpriset istället, och han vill att de ska ta tillbaka det här när de gav det till New York Times och Washington Post. Och de hade ju rapporterat om det här med Russiagate och sådär, och så visade det sig att det var ingenting sant med det, och nu tycker han att de ska bli av med det där igen, och fick ju det för det. Och möjligtvis har han sikte på Nobelpriset i de här sammanhangen, för det är ju ett opinionsbildningspris det också. Och ja, vad ska vi säga? EU trappar upp här då. Det går ju inte med de här 59 spänn för soppan och 30 spänn för dieseln. Det duger ju ingenstans. Det reagerar ju ingenting här. Så EUs smittskyddsmyndighet varnar för våg av covid-döda då. Och ja. Vad ska man säga? Ja, vi får väl se helt enkelt. Vi får köra ett varv till och få göra det till folk faktiskt skärper till sig. Trump går alltså till domstol för att få komma tillbaka på Twitter. Det handlar om den här Clarence Thomas då och plattformarnas roll i samhället, och det här måste hållas, allmänna kommunikationsvägar måste vara fria vad det handlar om, telekominfrastrukturen. Och ja, det är som det är. Och då är vi väl ungefär tillbaka där vi börjar, och skenande priser på olja, ett slag mot klimatdrömmarna i det här. Ja, och det valutafinansiella systemets skick och tillstånd har ingenting med någonting att göra i den här saken. Nej, det är bara så. Ja, med det, kära vänner, så tror jag vi har klarat av att starta den här veckan i alla fall. Den börjar ju rätt så mustigt, skulle man kunna säga. Men ni ska som vanligt ha det största av tack för det ni gör i den här verksamheten. Ett stort tack och lite spontan applåd faktiskt. Så där. Det här blir jättebra. Det blir det. Och ja, som ni ser, den här veckan börjar ju hyfsat dramatiskt, skulle man väl kunna säga. Och det lär bara bli ännu mer dramatiskt efterhand som veckan går. Och som vanligt då, stort tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon, och tack för att ni hänger på i allt det här. Tack för att ni fördjupar er. Tack för att ni utvecklas, och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Det är det som gäller nu. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas, och ju mer man släpper sina gamla känslogrunder och värderingar, desto större möjligheter har man att utvecklas. Det är bara så. Med det så får vi väl önska härskapet en riktigt trevlig måndag. Så hörs vi senast onsdag.